Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens sjätte lopp. Vi har motledning 2 Magnifik Brodde, närmast följd av 5 Above och Lås. Vi har på den 3 ryck på ledaren 1 Demo med sin andra spår 3 Lullahar, med som femte följer 9 Krukt. Vi har längre ner andra spår 10 Prins Kobol, har sin rygg 12 Young Mystic invänt 6 Janesise, följer sin rygg av 8 Birmingham och avslutar i andra spår gör 4 Chicago Aron. I täten där ser vi 2 Magnifik Brodde, i rygg följer 1 Demo som första häst i andra spår 5 Above och Lås. 500 meter passerat på 15,0. Vi har invändet som tredje häst 6 Janusis och i andra. Vi har tredje spår avancerar nu 3 Lullahar. Vi har med sen i andra spår 9 Krukt, invändet följer där 8 Birmingham. Birmingham i andra spår. Vi har 2 Magnifik Brodde nu med 3 Lullahar i andra spår. Sen följer paret 1 Demo. 5 Above och Lås invändet som i tredje häst följer 6 Genesis, i andra spår 9 Krukt, i det fjärde paret in i 8 Birmingham. Följs utvändigt av 10 Prins Kobol. Vi har dem upp mot varvning, ett varv som passeras på 15,3. Avslutar gör sen 12 Young Mystic, 4 Chicago Aron. Ut på slutvarvet nu 2 Magnifik Brodde med 3 Lullahar i andra spår. Sen följer paret 1 Demo, 5 Above och Lås. I det tredje paret invända följer 6 Genesis. Följs utvändigt av 9 Krukt. Vi har det fjärde paret invända 8 Birmingham i andra spår 10 Prins Kobol. I det femte paret invända 4 Chicago Aron har i andra spår 12 Young Mystic. Ut nu på den sista borten långsidan går igen längs ledning 2 Magnifik Brodde. Via tredje spår attackerar 5 Above och Lås. Vi har också längre ner i avancemang 9 Krukt och 10 Prins Kobol. Mindre än 600 meter i mål för 2 Magnifik Brodde. Får i andra spår 5 Above och Lås. Med som tredje följer 1 Demo. Efter en lucka sen 6 Genesis. Men in i slutsvängen 2 Magnifik Brodde. Snett på utsidan 5 Above och Lås. Vi har fått en lucka ner till 1 Demo, 6 Genesis och 8 Birmingham. Ur slutsvängen in på upploppet har vi på innerspår 2 Magnifik Brodde. I andra spår attackerar 5 Above och Lås. Inne på upploppet nu i en längdsledning 2 Magnifik Brodde. Går undan nu i 2-3 längdsledning närmast följa 5 Above och Lås. Men med mindre än 100 meter till mål har vi här i klarledning 2 Magnifik Brodde. Vi får in något mål 2 Magnifik Brodde, Robert Dunder.